Hej då, jag visar inte hela mitt ansikte på grund av att jag är nyduschad och inte har några ögonbryn. Så att, därför så talar vi bara sådär. Jag har haft en underbar helg, alltså det är verkligen helt sjukt. Och jag förstår inte riktigt helt om det är det här ödet vill att jag ska göra, men... Jag vet i alla fall att jag älskar verkligen en människa djupt mycket. Hemskt djupt. Och nu så har jag hittat en annan person som verkligen är precis som mig liksom. Gillar nästan allt som jag tycker om. Och det är helt... Helt... alltså, jag vet inte vad jag ska säga. Det är helt... Man kan knappt tro att det är sant liksom. Det är... Ja, det är verkligen underbart. Så jag vill verkligen tacka personen verkligen helt. Alltså, jag nämner helst inga namn. Om jag inte råkat göra det så får ni ursäkta mig. Men jag kan inte det, jag tror verkligen hit en människan som är min andra halva. Nu säger jag inte så för att alla säger så för att man är kär, utan vi är verkligen jättelika men ändå olika. Och man är alltid så glad och jag syns, jag är inte osynlig, jag finns där hela tiden. Och verkligen så här frågar hur man mår och har det bra och allting. Och alltså det är helt underbart, så... Jag vill... Oj då, nu ser jag ju min ringpanna i alla fall. Men jag vill bara tacka ödet liksom att det blev så här. Kanske detta ödet ville att jag skulle gå 1 år och 8 månader i ett jävla underbart förhållande till att 2 månader skulle bli skit, totalt skit. Och... Jag är otroligt glad faktiskt ändå, även om det svider som in i helvete. Så jag har ändå hittat någon som verkligen är som mig men ändå inte liksom. Det är hur underbart som helst faktiskt. Och jag har lite katter här som verkligen vill leka med min dator. Men jag tänkte bara säga det och tacka för alla som har verkligen funnits där nu. Som har sagt att jag kan prata med er och ni har stöttat mig. Utan er så hade jag nog aldrig klarat av det här. Jag är väldigt tacksam över det. Tack så mycket. Hej. Rainbow here. Det var allt för Rainbow.